Okej, här kommer den femte videon som handlar om exponenter och potenser. Det blir en kort den. Jag ska berätta vad som händer om du tar någonting upphöjt med 0. Då får du nämligen 1 i de allra flesta lägen om det inte basen skulle vara 0. Det återkommer vi till. Det här kan man tycka är lite märkligt. Man kan tro att det här blir 0 eller något sånt där. Men det blir alltså 1. Och jag ska visa det här genom att använda den regeln vi har för division sedan tidigare. Om vi testar att ta här x upphöjt med, eller vi vet att om vi har x upphöjt med 7 delat med x upphöjt med 3 till exempel, så blir det här x upphöjt med 7 minus 3. Och det blir x upphöjt med 4. För det här är 7 stycken x multiplicerade med varandra och sen kan vi förkorta bort 3 av dem xen. Då får vi x upphöjt med 4 kvar. Men kolla här nu då, om vi har x upphöjt med 3 och delar det med x upphöjt med 3. Mm-hmm. Då säger våra divisionsregler att vi får x upphöjt med 3 minus 3. Det här blir x upphöjt med 0. Mm-hmm. Mm-hmm. Och det här skulle då bli 1, säger de här reglerna. Och det är ganska vettigt om vi kollar på det här. Här har vi två eller någonting och vi delar med samma sak. Och det vet vi sedan gammalt att det blir 1. Eftersom 100 000 delat med 100 000 blir 1. 2 delat med 2 blir 1. 0,22 delat med 0,22 blir också 1. Allting här, eller delar med, har samma sak i täljare och nämnare så får du 1. Om du inte har 0 i både täljare och nämnare. För då blir det ingenting vettigt av det där alls. Då är det inte definierat som det heter på mattespråk. Så, x upphöjt med 0 måste bli 1. Intressant. Ett annat sätt att se på det här är att tänka att den här exponenten berättar hur många gånger du ska multiplicera med x. Det du har här, eller så här, hur många gånger du ska multiplicera med x. Här ska du multiplicera ingen gång alls med x. Och när man, hjälpte. Och när man inte ska, här får vi se gamla grejer, jag ska scrolla ner en. Det är kanske lite längre video här än vad jag tänkte då. När man inte multiplicerar med någonting alls så vill man inte multiplicera med 0, för då försvinner alltihopa. Utan när man inte ändrar någonting i multiplikationssammanhang, då har det en etta man har. Det är liksom det neutrala när det handlar om multiplikation. Och det är det. Det är inte så mycket mer att säga om det. I nästa avsnitt så ska vi få se vad som händer när man har negativa exponenter. Vi har sett positiva och vi har sett 0 och vi har sett lite olika räkneregler. I nästa avsnitt ska vi kolla på negativa. Det blir kul. Ses där!